Då ska jag faktorisera det här uttrycket då. Och då ser jag x upphöjt till 2. Det kan jag ju skriva som x gånger x plus här då och 4x. Så där, det är detsamma som 4 gånger x. Och då ser jag här i den här första termen så har jag ett x här som en faktor. Och här har jag också ett x som en faktor. Så jag har ett x som är gemensamt som faktor i både den här första termen och den här andra termen. Så då kan jag bryta ut den faktorn. Och då får jag ett x först, parentes. För jag har ingenting annat som är gemensamt bland de här. Så kvar då så har jag det där x:et, plustecknet och 4. Sådär.